Invånare missnöjda med Telias mobilnät i Hotskär, skriver svenska.yle.fi. Problemen har blivit värre och nu fungerar varken nätsamtal eller sms helt felfritt. På Telia hoppas man att så många Hotskärsbor som möjligt tar kontakt med dem och gör en felanmälan. Fast det kan i och för sig vara lite svårt att göra en felanmälan när Telias mobilnät inte fungerar på Hotskär. Mm, precis. Och jag ringde faktiskt upp en Hotskärsbo och frågade hur stort det här problemet verkligen är. Vad sa de? Jag kom inte fram.